Tjena boys och välkomna tillbaks till en ny video här på kanalen. Och det här är en riktigt viktig video, så klicka inte bort den här videon även om det är en informationsvideo, för det här är riktigt jäkla viktigt. Innan jag berättar vad jag har på hjärtat så vill jag bara be er att gå in och checka min polares kanal Prins Cardoso. Clueless Weed har gett honom en shoutout och jag tänkte att jag också kommer ge en shoutout. Och ni som var på matchen, All-Star matchen, vet vem det är eftersom det var han som var domare. Riktigt jävla bra jobb gjorde han. Han var själv huvuddomare plus linjedomare. Alltså han gjorde ett jäkla bra jobb på planen alltså. Så gå och checka in han. Hjälp honom nå 1000 prenumeranter. Och kommentera att ni är från min kanal eller någonting. För han är riktigt jäkla skön. Förtjänar mer subs. Och ja, han är helt enkelt jäkla grym alltså. Och sen vill jag även tacka er som var på matchen. All-Star-matchen alltså, det var riktigt kul att se så jäkla mycket folk. Alltså, jag tänker inte berätta resultatet utan ni får vänta och se tills hela matchen har släppts, ni som inte var där då. Men jag kan säga att det var en riktigt jävla tuff match. Det var en riktigt tuff match. Och som sagt, skitkul att så många kunde komma. Det var jäkligt många som kom fram och hälsade på mig, ville ta kort och såna grejer. Så har ni bilder på mig, har ni Twitter, lägg upp dem där så jag får se dem. För det hade varit riktigt kul att se på bilderna faktiskt. För det var otroligt många som tog kort. Jag trodde aldrig det skulle vara så många som kände igen mig. Så stor tumme upp för er alltså. Ni är fan bästa alltså. Men det jag har på hjärtat helt enkelt, det är att jag har lagt upp ett schema som jag kommer följa på YouTube då. Vilka dagar jag kommer ladda upp, vad för serie och så vidare och så vidare. Och det är ett ganska simpelt schema. Måndagar kommer jag lägga upp FIFA 17 Road to Division 1. Sen tisdagar kommer jag lägga upp NHL Road to Division 1. Sen onsdagar kommer vara lite random videos. Ibland ingen video alls, ibland kan det vara någon pack opening eller någonting. Någonting som inte är en serie helt enkelt. Och sen på torsdagar då så kommer jag ha The Journey med FIFA 17. Och sen på fredagar kommer jag ha Be a Pro med NHL 17. Men eftersom FIFA 17 inte har kommit ut än, nu när jag spelade in den här videon exakt nu, så kommer jag lägga upp NHL 17 helt enkelt. Måndag, tisdag, torsdag, fredag. Så det blir liksom NHL 17 Road to Division 1, NHL 17 Be a Pro. Onsdag ingen video eller någon random video. Torsdag NHL 17 Road to Division 1. Och så fredag blir det då NHL 17 Be a Pro. Så det kommer alltså vara så där tills FIFA 17 kommer ut. Sen kommer liksom det riktiga schemat dra igång helt enkelt. Och jag är fett jäkla taggad. Riktigt jävla taggad. Och lägger upp så mycket grejer nu alltså. Försöka avsluta alla serier som jag håller på med. För att efter jag har gjort klart Road to Division 1 eller Be a Pro eller så har jag andra serier som jag kommer att dra igång liksom. NHL 17 har jag Franchise Mode. Jag har World Cup som jag ska fixa in någon serie där. På FIFA 17 har jag säkert någonting som jag kommer sätta ihop. Så det kommer bli riktigt jäkla kul. Och på helgen kommer det antagligen komma upp Storytimes då och då. Så jag hoppas ni är fett jäkla taggade alltså. Och sen vill jag bara säga att jag ska ha en Instagram Q&A faktiskt. Så ni som inte följer mig på Instagram, här är den. Här, ni ser, mitt på mitt ansikte. Det är min Instagram, gå in och följ den. Det är inte privat utan ni kan följa där. Följ min fritid, följ vad jag gör. Kolla på bilder jag lägger upp och så vidare och så vidare. Men jag kommer lägga upp en bild som jag skriver då, ställ frågor till Q&A. Jag kommer svara på de flesta frågorna, men blir det väldigt många frågor så kanske jag splittar och gör två videos, vi får se. Men det hade varit riktigt jäkla kul faktiskt om ni kunde gå in och följa där och liksom bombardera med frågor bara. Ni kan fråga vad som helst, kan vara riktigt sådana random frågor. Bara det är en fråga så blir jag nöjd. Men i alla fall boys, det var allt för den här videon. Liten kort info-video som sagt. Och en kort sammanfattning på den här videon är att ni ska gå in och prenumerera på Prins Cardoso direkt efter den här videon. Direkt, alltså direkt. Ni ska visa att Barre Båsas community, det är så här. Ni ska visa att Team Barre är riktigt jäkla schyssta och hjälper andra YouTubers. Så in och prenumerera, kommentera att ni är från mig. Och kommentera nedanför också vad ni tycker om schemat. Är det bra? Är det riktigt jäkla bra? Är det superbra eller är det dåligt? Kommentera nedanför. Glöm inte att följa mig på Instagram också. Bombardera med frågor. Prenumerera om ni är nya till kanalen. Så ses vi i nästa video. See ya boys.